Men vi ska börja med det tema vi hade förra veckan som handlade om försvunna människor. 7000 personer anmäls som försvunna i Sverige varje år. Och vi efterlyste 3 personer per dag. En av dem var Åke. Åke som har varit försvunnen i 4 veckor hittades till slut efter mycket letande som polisen gjorde. Och det var inte polisen återigen som hittade Åkes kropp, utan det var Missing People. Och jag har bjudit hit Åkes anhöriga, Rickard Karnstedt som är styvson till Åke, och Jeanette Lindell som är Rickards sambo. Välkomna hit. Och så Morgan Sköld, dykare som är fritidsdykare, sportdykare, och var det en av dem som hittade Åke. Vi ska få berätta om det här sen. För er så har ju det här naturligtvis varit en fruktansvärd tid, att en kär anhörig försvinner och man vet ingenting. I 4 veckor har ni funderat och undrat vad som hände Åke. Ja. Nej, det är klart att det var jättejobbigt när vi inte visste vad han har tagit vägen. Vi visste inte hur vi skulle hitta honom, och det vi gjorde helt enkelt var väl att Jeanette hörde av sig via Facebook till någon vän och frågade hur man gör för att efterlysa en försvunnen person. Vände ni inte först till polisen? Jo, vi gjorde en efterlysning, gjorde vi där. Men så kände man liksom, det måste ju ut. Någon kan ha sett honom och så vidare. Och på så sätt fick vi reda på att Missing People fanns. Vi hade ingen aning om det. Jag visste inte att Missing People var för någonting. Inte någonting. Och då är det ju så att ni måste ha haft funderingar på naturligtvis vad som har hänt. Man går väl och funderar hela tiden och försöker återskapa händelseförlopp. Ja, absolut. Vad tänkte ni? Vad kunde ha hänt, Åke? Ja, det här är ju... Det här är lite svårt att prata om, för att det här är en del saker som har lite grann med utredning att göra som vi inte vill gå in så mycket på i detaljer. Men vi kände väl på ganska tidigt att vi inte trodde att det var kanske någonting som var självvalt eller någonting, utan att det var någonting ytterligare. Men... Trodde ni att han var vid liv? För man hoppas ju in i det längsta. Man kan väl säga att den första veckan så hade man ju den förhoppningen. Men sen ju mer man gick och tänkte på de här bitarna... Jag fick ganska tidigt bilder när jag låg och sov, där jag såg Åkes ögon i vattnet. Så att den bilden hade jag ganska tidigt. Jag vet inte, det var väl han bodde nära vatten, det var liksom just det. Man förknippar väl liksom ett försvinnande mycket mer. För det hade ni sagt från början, att ni ändå ville att det var där man skulle leta. Ja. Nej, egentligen överallt. Mm. Vi visste egentligen ingenting. Söket börjar ju... Egentligen runt om i hela närområdet. Och polisen var ju ute med helikopter och värmekamera också i början, och med spårhundar. Och... Mm. Så vi visste egentligen ingenting. Sen... Och då blir det en sån märklig situation, för att ni var tvungna att förbereda 2 scenarier. Det ena var att Åke skulle komma tillbaka och bli funnen. Mm. Och det andra var att han skulle hitta stöd. På vilket sätt praktiskt fick ni göra det? Ja, nu var det ju så också att Åke hyrde ju sitt hus. Mm. Och det innebar ju att hans hyresvärd ville ju också så att säga förvissa sig om vad som skulle ske. Så att vi fick ju förbereda på att tömma hans hus samtidigt som vi inte visste om han fanns eller inte längre. Så att vi började lite smart sortera saker i huset, sånt som återfanns han, så skulle vi spara hans kläder. Det här kan vi kasta och så vidare. Så att först när vi hade fått beskedet så kunde vi då... Ja, allting hamnar i kastahögen istället. Då. Vi planerade att spara kläder ifall att han skulle komma tillbaka. Naturligtvis om han skulle komma tillbaka. Men det blev Missing People igen, som jag sa, som hittade Åkes kropp. Och det var ju också så att hans kropp hittades i vattnet. Mm. Och då har jag ju också, som jag sa här, bjudit in Morgan Sköld, dykare som anmälde sig här i Stockholm till Missing People, som är ganska nyligen organiserat här i Stockholm. Uppe i Stockholm, ja. Mm. Precis. Du är till vardags... Det här är din hobby, att dyka här, och sportdyka. Precis. Jag håller ju på med det här. Det här är ju, jag dyker ju då bara fritidsdyk. Mm. Ja, vrakdykning och... På olika platser som man letar upp då och vill söka
gamla flaskor och allt möjligt sådär. Det här var ett helt annat uppdrag. Tvekade du någonting innan? Jo, det gjorde jag. För att egentligen så skulle det här gå igång veckan, helgen innan. Och jag fick redan då förfrågan. Och jag hade anmält mig på fredagen, tror jag det var. Och fick förfrågan att det skulle ske ett dyk på lördagen eller söndagen var det. Mm. Då tyckte jag att då kom det lite nära inpå här. Så att jag avböjde där och det var flera dykare som blev sjuka. Så att då blev det inställt då. Och sen så började du dyka veckan efter. Sen kom vi igång då helgen som var nu då. Och vad gör man då? Man går ner och bara söker som efter? Ja, man måste ju ha någonting att utgå ifrån då. Vi hade ju gått igenom en riktig dykplan och en riktig plan för vart hundarna kunde tänkas då. Ha fått upp lite vittring och så då vara. På land först? På land då. Mm. Och det blev ju då att vi hittade den här platsen att börja dyka och söka av då. Och hur lång tid tog det innan ni hittade Åkes kropp? Det tog 8 minuter så stötte jag på han. Vad gjorde du då? För att ni är ju inte polisdykare. Ni ska ju egentligen inte ta hand om det här. Ja, jag kan väl säga så här att först av allt så förberedde jag mig rätt. Men tar jag riktigt mentalt innan jag bröt ytan då och förvissade mig. Hade hela tiden i baktanken att nu kommer det något. Alltså, förstår du? Att man har som en syn hela tiden att det dyker fram någonting. Så att när Åke kom, eller när jag såg han, så såg jag han på håll. Den här lördagen vi dök så var det väldigt bra sikt. Vi hade 2-3 meter sikt och jag såg Åke som en siluett så att jag kunde närma mig försiktigt hela tiden. Och väl där så tittade jag ju då. Så att jag var 100% säker. Och då var ert jobb egentligen att hålla kvar Åke så att polisen skulle göra jobbet så att säga. Det som är grejen det är då att man får ju markera upp till ytan då. Nu var han ju på 4 meter så att det är ju inte så himla djupt så att det går ju att gå upp och göra en markering till ytpersonalen som är där då. Och då tillkallades polis då när jag då när jag gjorde det så tillkallades polis då omgående. Vad säger du om att polisens dykare har varit där också och sökt och inte hittat någonting? Det är svårt att hitta. Alltså det är svårt att hitta en person som ligger i vattnet. Alltså den rör sig, alltså den kan röra sig. Under en timme så kan han förflytta sig kanske 25, 30, 40 meter. Alltså, så att från ena timmen så är han här och andra timmen så är han där. Men för, alltså, för er som var anhöriga, hur tänker ni när polisens dykare har sökt och inte hittat någonting? Och så kontaktar ni Missing People. Det här är inte första fallet. Så hittar men det är jättebra att polisen går ut och söker, men det känns som att det görs en gång och sen är det klart. Och då känner man... Så kan man väl inte. Man måste ju fortsätta. Och Missing People har inte givit upp. Absolut och säger inte. Många har fortsatt att leta. Då hittades Åke. Var ni där på platsen? Vi var på plats. Vi var först innan dykningen påbörjades så stod vi tillsammans med Missing People och även med dykare och alla då frivilliga som var där. Nu var det ju mest hundförare och dykare som var engagerade den här gången, för skallgången hade ju redan varit tidigare. Men där gick vi igenom vilka platser som vi anhöriga tillsammans då med ledningen av Missing People ansåg att vi borde söka av först då, där det var mest troligt. Så att, och det var ju det område där Morgan hittade Åke. Det var ett av de områdena. Hur kändes det? Blir det då? Hoppet släcks, men samtidigt är det ju många som talar om att det blir en slutpunkt trots allt. Ja, vi stod ju faktiskt uppe i Åkes hus när vi fick samtalet om att en kropp hade hittats. Och då började ju pulsen naturligtvis att gå, samtidigt man kände
Det var en konstig känsla, för man kände, man blev skrämd samtidigt som man kände en viss glädje att oj, nu äntligen. Mm. Så att det var en väldigt konstig känsla, men... Visst är det en lättnad att man har hittat honom, absolut. Men vi vet ju fortfarande inte vad som hänt. Nej, nu ska det göras det också en obduktion. Ja. Och så får man se vad som egentligen hände innan Åke dog, eller i samband med hans död. Mm. Så att det är ju där det känns att innan den obduktionen, vi är jätteglada att Åke hittade och att Missing People verkligen har engagerat sig nog enormt i det här. Men än så länge känns det som det finns lite frågetecken, och vi ser fram emot att få resultat från obduktionen. När vi precis satt oss här innan vi började så sa ni båda två att ni gärna vill engagera er i Missing People. Ja, absolut. Vi har ju redan, jag har ju haft en kontakt med Jessica Kangas ner med här på Missing People redan från dag ett. Det var henne som jag talade med från början. Och sen en löpande kontakt om, hon har ringt mig och frågat hur tycker ni att vi ska göra. Och sagt själv att vi vill inte ge upp det här. Vi vill köra en sista gång här nu och få ihop ett ordentligt gäng med hundar och dykare då. Så att hon har verkligen, alltså hon har inte gett upp, fast det har liksom blivit ena gången inte gett någonting, så hon ändå känt att nej, fasen, nu vi försöker. Vi ska hitta Åke. Och nu kommer ni själva vara med och söka om det händer någonting? Ja, på alla olika sätt. Jag menar, Missing People, det som framförallt krävs idag, det är ju också att det kommer in lite ekonomi i rörelsen så att de kan jobba. Sponsorer. Och vi kan väl säga det att under den vecka som vi berättade om Missing People förra veckan så har medlemsantalet mer än fördubblats på Facebook, för det är ju där man har sin plats. Och ni som är intresserade att veta mer om Missing People eller att engagera er, ni kan gå in på vår Facebook-sida, på vår webbsida, och så hittar ni länkar till Missing People. Tack ska ni ha för att ni kom hit och berättade. Tack. Och tack för ditt viktiga arbete också.